Okej. Vi är tillbaka. Vi är i Strandgölen och ja, det är kallt och det var inte många timmar sömn för min del. Men jag ville vara här tidigt. Precis börjar gry nu. Jag hoppas solen kommer fram och börjar värma lite, för det är bra kallt. 4 grader. Inte ett liv. Inte ett liv. Jag hade hoppats på något vak. Jag var här så tidigt. Jag tror det är kylan ställer till lite grann här. Men vi får se om de är mer huggvilliga än av förra avsnittet. Det var igår. Så att ja, jag tror att vi kör igång bara. Det är inte mycket att be för. Men är du ny på kanalen så är mitt namn Roger och det här är Fiskelycka. Ska vi se här, vet du, det är... Jag riktar den så direkt. Inte så att jag kanske räknar med att få någon från land. Ja, jag är ensam här i sjön, det behöver jag inte säga. Det är bara jag som är tokig nog att gå upp klockan 3:15. Gå ut här så inte lina fastnar. Det tar mig fan inte ett livet. Men det var ju så inga vak i de andra sjöarna jag kör förbi heller, så att jag tror kylan gör sitt till. Där ute var ett vak. Jag har sett ett vak. Jag behöver komma ut en bit till så jag kan kasta sidled här. Nej. Det blir ingen. Här blir ingen fiskar fångade. Här blir inga fiskar fångade. Gå försiktigt upp här. Någon av oss är försiktiga. Fåglarna är inte försiktiga. De plaskar på bra här.
Ska vi hoppa ett hack eller ska vi gå över på andra sidan? Okej. Och ett våk här precis utanför. Snett, det är väl lite jag kan kasta och det är det. Jag får ta lite kaffe för det är kallt som fasen. En liten slurk. En snabb slurk. Okej, vad blöt har stått så långt ut. Hoppas solen skulle titta fram lite grann. Inte för att det är bra för filmandet, men att jag ska få upp lite värme. Jag ska börja med flytlina. Jag ska börja med orange. Kanske byta till grönt. Funkar inte det så går jag på sjunklina. Jag tror här är nog spotten och stå idag. Där ute var jag inte. För långt ut. Som vanligt. För värme lite. Fan vad de bråkar fåglarna i vattnet. Skrämmer bort varenda fisk. Stativet ska nog stå här, va? Och väskan står här. Så. Kom igen nu, kom igen nu. Kom igen nu. Ge mig lite valuta för att jag åt upp klockan 03:45 idag. Lite valuta kan vi få. Frågan är om hoven den är väldigt besvärlig när jag kastar. Jag tror jag ska lägga den här vid kanten. Jag tror jag lägger den där. Det kom jag ihåg igår att den var väldigt besvärlig när jag kastade. Jag får vrida på kroppen så mycket när jag ska kasta uppåt här. Så blir det mycket vändningar. Så måste jag gå ut här för här är sjögräs. Jag kan inte dra ut lina. Jag kommer över det eller? Jag kommer över det gräset och inte ta med mig det ut. Så jag bara har vatten.
Det är nästan så bra som jag kan göra. Ja, men Mattias. Alltså det finns ju fisk i sjön, det är ingen tvekan. Är det vädret som gör att det är så, eller är det för lite fisk i sjön? Alltså som gör att det inte är någon aktivitet, att man inte ser någonting. Jag vet inte. Är det för tidigt? Vad är problemet? Det är det alla undrar. Nej, det här är ju löjligt. Absolut ridiculous. Det är flugspött. Det är flugspött också. Just det var ju det här som... Var det den som krånglade eller? Det var den som skulle tejpas. Det var så va? Mycket tejp. Jag har tejpat alla. Nej, jag hade ju tejpat den. Den här kanske inte. Pinnejävel också. Ja, jag visst. Nej, fy fan vad det här var tråkigt nu. Inte ens kul. Det var fan med en uppe. Jag får hämta mer regnjacka vet du.
Hello. Hi. No fish. No fish? No fish. Fuck. I've been here since 4:30 this morning. Yeah. Nothing. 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 No. Whole day yesterday. Nothing. Vi ser om jag står på linan här eller fan det. Den har han fastnat i förut. Den roten. Jävligt bra rot. Jävligt bra rot att fastna i. Och den är fin. Det är inget fiskat här. Hålla på med massa trams. Bara en samma trams. Kan det här regnet vara bra? Det kan det. Det kan ju inte vara till en försämring. Det tror jag inte. Fåglarna lugnar sig i alla fall. Det är ju positivt. Jaha, nej. Jävlar, den är så torrt. Går det med det? Det går bra. Hä? Nej. Nej. Bra. Nej, jag funderar på att åka till stugan snart och äta lite. Ja. Vad fick han på för fluga? En svart han fick av dig. Bra. En svart katt. Han sa bara en svart. Han hade inte den på. Han hade bytt. Ja.
Ja, men det måste ha varit Cats. Jag kan ju inte ha gett något annat. De fick varsin box i julklapp förra året. Mm. Med Cats-fluga. Ja, måste ha varit det. Fan, jag har kört med svart också. Ja, jag med. Till och med kört med Montana. Ja, jag med. Jag körde det nu. Jag körde i morse. Nej, det hände inget. Ja? Nej, men det hände inget. Frökens åsmontana. Ja, jag med. Alltså jag har klippt min stjärt. Ja. Jag är inte så jävla stor. Ja, men det var någon som fick i alla fall. Det var ju gött. Ja. Do you catch something? No, No? Today? Nothing? nothing This today. bread? Yeah, For the No. sausage? nothing today, nothing yesterday. Oh. Nothing. You? What's your Yesterday. Yeah. All day. 100? Jag står här och nöter. Men när den hugger, då ska det vara en fin fisk. Det ska vara vikt på den. Det ska vara storlek på den. Jag vill inte ha 1,5 kilos fiskar. Jag vill ha 3+. Den här jävla flugan är ju kass också. Fan. Ja. Nej, luften kan rymma lite nu, känner jag. Men nu jag borde vara taggad. Nu är jag otaggad. Åk inte upp där nu. Det man kan hoppas är ju att den här nyinsatta fisken sätter fart på den andra fisken. Vilket jag inte vet om det är så, men det finns många teorier. Och det är en av många. Den skulle kunna göra det.
Ja, nej, du får flytta på oss tror jag. Jag vet inte fan vad vi ska göra. Nej, så här blir det inget gjort i alla fall. Jag vet inte fan. Vad är klockan? 3. Nej, frågan är om det inte blir en annan sjö ikväll. Frågan är om det inte blir en annan sjö ikväll. Avsluta på en annan sjö. Ja, tragiskt. Jaha. Jaha. Vad var? Inget? Nej, nej. Fy fan. Inte ens nära. Inte ens nära. Oj. Nej, jag ska fiska. Ja. Fy fan. Flugbyte. Nej, jag vet inte. Jag har ingen hopp med mig. Lika gött. Vad ska jag med hoven till? Nej. Hur går det? Nej. Dåligt. Ja. Jättedåligt. Ja. Verkligen. Mina inkast vill inte fungera. Jag måste skaffa mig imorgon en ny lina. Det hjälper inget annat. Jag köpte precis ny lina hemma. Men inte provat. Och det laddar inte spöt. Nej. Ja. Det går inte framme. Nej. Backkast följer inte snöret efter. Nej. Ja, det är dum bara. Du ska ha det spöt är ganska tungt tycker jag. Ja. Och ganska styvt. Är det här borta en fågel eller? Ja, det är säkert fågel. Det är så jävla mycket fåglar. Vi är i Enesjön. Vi är i Enesjön igen. Här är det lite aktivitet. Det är lugnt och fint. Och hoppet är tillbaka. Med busen. Och vi ser ju detta igår. Börjar inte nu. Nej. Så, nu har vi en buse. Klassisk buse. Börjar med att göra ett kast utåt. Vi var kasta ut linan lite och fastna lite. Och sånt.
tror inte på detta för 5 öre. Jag måste fiska bobby nu ett tag. Jag måste fiska bobby ett tag. Vilken jävla vilken jävla dag. Och så börjar det vaka. Så fort jag sätter mig så börjar det fan i mig vaka också. Grönt ville de inte ha. Så. Påt. Ja, det är fan inte så mycket att göra åt. Bara lägga ut. Nog så bra kan göra, tror jag. Nej, nu börjar de bli lite oglad. Jag blir lite irriterad på detta nu. Utan anledning att vara irriterad. Så blir jag irriterad. Jag kan packa ner dem för jag kommer att köra med de flugorna som är på. Utan några som helst frågor på det ämnet. Va? Alltså, jag har inte gnällt så mycket. Jo, det har jag. Jo, men jag har ju för fan gnällt hela dagen på Strandgölen. Jävlar! Eller var det gräs? Någonting var det. Någonting var det.
Vi får avsluta. Det börjar bli för mörkt. Och bompass. Deluxe. Mattias tappar faktiskt en här borta i viken. Det har varit en tuff dag faktiskt. Jag började väldigt tidigt. Jag var i Strandgöllen 4:30. Mattias kom klockan 6-ish. Det var helt... Det var ett par enstaka vak. Det var allting. Jag tror att den här köldknäppen som kom, den har ställt till det. Utan tvekan. Men det var mycket smått som var uppe alltså. Väldigt mycket smått. Eller hur? Jo. Det har varit trögt. Vi har umgåtts med våra vänner från Tyskland. Hedgie och gänget. Checkade lite bratwurst gjorde jag. Mattias gav upp Strandgöllen ganska snabbt. Smart gjort. Åkte hit och fiskat här. Här har det varit aktivitet i Enersjön. Ja, nej, nog om det. Det är inte mycket mer att tillägga utan det har varit en riktigt... Jag har haft en riktigt dålig resa här uppe i Åkensås. Det är min sämsta resa som jag har haft. Men återigen, det kom en riktig sån köldknäpp. Det var bra fiske här, sa de på rapporterna som Klingberg skrev. Så det har varit bra fiske. Men jag tror att det fick en liten snyting här, fisket. Med minusgrader hade vi. När var det? Tisdags? Ja. Tisdags morgon. Minusgrader. Det var inte bra. Nej, det var inte roligt. Men det blir säkert bättre framöver. Nog om det. Det här var allt ifrån Strandgöllen. På vårkanten. Sen så blir det kommer säkert fler filmer därifrån så småningom. Så att vi avslutar här i alla fall från Enersjön. Väldigt fin kväll. Så glöm inte att prenumerera på kanalen. Syns vi snart igen. Tack för att du tittade. I can see you have used your imaginations. Yep. Do you use your imaginations? Yeah. Everybody, orange.